God morgon, god morgon, jag är så jävla morgontrött. Jag pallar inte det här mer. Okej, jag är så morgontrött, jag tror inte du fattar. Hej på er och välkomna till dagens lilla vlogg. Jag vaknade för typ en halvtimme sen, jag har tagit en dusch. Men det har inte hjälpt min morgontrötthet. Jag fattar inte vad grejen är. Alltså, jag brukar typ så efter en dusch, man bara, gud, att man kommer igång och sånt. Men jag har inte gjort det riktigt än. Så jag har gjort mig själv lite så här blastkaffe. Det blir såhär snabbkaffe. Jag måste köpa en kaffebryggare, jag får panik. Och jag ska börja sminka mig för att jag ska snart åka till Umeå och vara med i Musikhjälpen. Och gud vad mysigt. Så det är vad som händer idag på morgonen. Och sen på kvällen så ska vi faktiskt, gud, det blir såhär julfest och grejer på United Screens. Jättemysigt. We cannot forget this. Okej, nummer 15, men gud. Intensive kiss. Jag har lipbalm. Sitt så här. Vart är min spegel? Jag får panik. Klockan är 10.30 och mitt flyg går klockan 1. Så att jag ska åka härifrån kanske vid 12 då. Så jag är där vid typ 20 över 12. Ja, alltså på flygplatsen. Mitt smink är klart. Looking fierce and pretty. Så att nu, taxi. Sen, flyg. Sen, Musikhjälpen. Vad mysigt. Excuse my messy room verkligen. Mitt smink är klart och jag är redo att beställa min taxi. Men innan det måste jag liksom välja en outfit. Jag har ingen aning om vad fan jag ska på mig. Och jag vet inte vad klockan är heller riktigt. Vad, va? Vart min telefon? Klockan är så mycket som 11.50 så att jag måste åka härifrån senast. Om vi säger kvart över så är det typ halv och så åker mitt flyg hel. Alltså det är inrikesflyg och jag har ingenting att checka in. Så det är bara liksom gå raka vägen och hoppa på flyget. Och ja. Vad fan har man på sig? Jag kör på de här byxorna som alla ni älskar. Så, för att de är varma, de är snygga och ja, de är fett bekväma. Så jag kör på dem. Och då är det faktiskt väldigt lätt. För då behöver man ta så här en t-shirt eller någonting och stoppa in den. Men den här är nice. Alltså, den kanske är lite skrynklig. Nej, alltså jag skiter i att den är skrynklig. Kan jag göra det? Är den så nej, jag skiter i det. Står jag på med den här. Alltså anledningen till att jag inte har på mig den här oftare är för att jag måste alltid ha den instoppad. På grund av... Nej, vad sjukt. Nej, ja, oh, gud, här är det. Det är liksom shitty här. Inte jättemycket dock. Jaha, det var andra sidan. Här är den skitig som fan. Och jag vet inte vad detta är för någonting. Men ja, så jag tänker att jag tar på mig den och stoppar in den i jeansen. Det kan bli snyggt. Stilrent. Classy. Yes, sexy. Halleluja! Hej Thomas. Okej, flygplats, we're here. Eller we're here, ni har inte ens fattat vilka som är här. Hej! Hej! Ni ska också vara med i Musikhjälpen. Ja, det kan vara bra. Nice. Jag är med vid tre. Jag tänkte verkligen att du skulle åka samma plan eftersom du skulle vara med tre. Och jag tänker att det är inte så många plan som åker till Umeå. Så jag bara, Tommy boy. Men vadå, var sitter ni? Eller är det? Free-sitting. Oh, nice. Thank you. Jag förstår ni min längd eller? Kom on Tony, jag bara. Jag har aldrig fattat det här. Inte jag heller, aldrig. Varför gör man så? It's good luck. Jaha. Hand luggage under the seat in the front of you. Ooh, dog, my dear. The forecast ain't clear, so will you please light my way. Mitt vinterland. Nu har Antonio precis hämtat sin väska och nu ska vi åka vidare till The Cage. Och jag ska alltså in i buren. Vad är klockan nu? Kvart om två. Om 45 minuter. Jag sitter alltså i det här lilla väntrummet här bakom själva buren och ska alltså snart gå in. Jag skulle säga till att jag var här och sen ska jag in, I guess. Jag ska stå och snacka en timme bara. Så det är så här jättemysigt. Det var inte så att jag skulle så här förbereda någonting eller sånt. Jag ska bara in och babbla. Jättemysigt. Åh. Oh. Jävlar vilket ljus det var här. Nu är det dags för mig att gå in i buren. Varsågod. Hallå, hallå. Alltså, I'm here in the cage.
med Hanna och med Kalle, med allihopa. Hej! Gud, hello! Det här är så, så kul. Så att ja, här sitter vi. Vloggar du? Det gör jag. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Min del i sändningen är klar och nu ska jag signa den här. Den här. Fint! Nu har vi fuldans här till en massa musik. Fuldans med massa ungdomar som står till. Ja, fantastiskt! Hej! Vad är det nu? Kom igen, dansa ner nu! Det här är en fantastisk grej, Sofia. Hej! Vi möts igen. Alltså, jag har en YouTube-serie där man ska testa på att vara gatumusikant. Ja. Och det är inte så att jag är en artist eller musiker eller någonting. Utan det roliga är typ att vi inte kan några instrument. Och vi får testa på det hårda livet. Att spela alltså, låt på gatan. Men vad är det för låt du ska spela nu? Alltså, det får du välja. Det kommer finnas en buffé. Jag har gjort det. Du har inte hört? Jag har hört vilken låt av allt. Jag tänkte väl det. Kan du inte säga det själv? Work of Rihanna. Nej, det här är fantastiskt. Första gatumusikanten i livet som kör den låten, tror jag. Vi får se. Vi får se hur det går. Ja, kul kommer det bli. Åh, herregud, säger jag. Nej, men alltså. Den här ska jag spela. Work. Ja, här har vi alltså instrument som vi ska använda oss av. Och spela work på gatan. Du har väl övat? Absolut. Nu är allting klart här och jag ska till en taxi här nu som står och väntar utanför. Åka till flygplatsen och tillbaka till Stockholm. För att ikväll så har United Screens en sån här julfest typ. Och den ska jag på och träffa massa människor och mysa och ha det trevligt och så. Och alltså så här, temat är ugly Christmas sweater. Jag har ingen sån. Så jag har ingen aning om jag, alltså, vad jag ska ha på mig. Oh, det är så äckligt väder, det är verkligen så att duggregnar. Jag hatar sånt här regn. Hur som helst, jag är framme i Stockholm. Nu ska jag ta en taxi hem, byta om och åka till United egentligen. Kul! Jag vill att man torkar sig med naglar, att det är lite jobbigt så här, för bajset. Nej, men grejen är så här jag fattar kan inte. Du lära men vadå, gräver du i din röv? Nej, men man torkar den inte där. Nej, men du får ju liksom... Alltså, du får ju... Ja, men det tar ju typ en timme, men alltså jätteklart bajs. Nej, men snälla du. Kan jag få ett glas vin? Ja, rött eller vitt? Rött, tack. Tack. Ja, du har ju ingen sån här jultröja, men kolla på den här fantastiska. Alltså, den är så fin. Nej, men alltså. Kolla här. Nej, alltså, gud. Håller man för här så ser nej, det ut som herregud. En penis. Jag älskar det. Vad är det som händer här? Va, som en bok. Han heter Inge Kross. Han som en bok mot Sam just nu. Nej, men gud. Han bara äger ut allihopa. Japp. Thank you. Får jag se din tröja? Nej, men gud. Alltså, fantastiskt. Det här. Nej, låter den? Ja! Nej, men gud. Du har liksom så här klätt in dig själv värsta så här ljusslingan och grejer. Oh, ja. Oh my god! Oh my god! Nej!
Jag älskar att visa min musik till mina vänner och typ så här få feedback och bara vad är bra, vad är dåligt. Alltså så här, självklart ska jag behålla min egna så här, vad jag tycker är nice. Men jag älskar att få feedback från mina vänner. Och jag visar den här låten för Bina som jag skrev med Peter igår. Var det igår? Igår eller förrgår? Vänta, fuck. Jo, det var igår tror jag. Hur som helst. Bina tycker det är asnice. Jocke lyssnade på den nyss. Han tycker det är skitnice. Men det måste så här, öka tempot lite grann, tycker han. För att jag tycker att tempot är så jävla bra. Jag tycker för också jag blir, det. Jag vet du vad? Alltså jag blir så här. Alltså jag tycker det är nästan så jävla drömmig. Emotional liksom. Oh my god! Jag glömde ni slåsa dörren. Och så kommer Moa in och bara... Nej men gud! Jag bara... Hej hej! Åh gud nej, det här är så himla jobbigt. Hur som helst. Jag har då alltså visat min låt som jag skrev med Peter igår till några människor här. Och de älskade. Alltså de är verkligen så här, shit det här är så nice. Och jag blir så jävla glad. För att ja, men ni vet så här, man lägger ner sin kropp och själ i en låt och bara det här är jag. Och jag älskar låten och att alla andra älskar den också. Jag blir så fruktansvärt glad. Ni som antingen producerar eller skriver musik själv, ni vet exakt vad jag snackar om. Liksom, man visar någonting som man har gjort själv, man har skrivit det själv, det här är mina känslor, det här är liksom jag på ett papper. Och så älskar folk det. Man blir ju så glad. Och så känner jag nu. Jag är så här. Firefly. Jag känner att 2018 kommer bli ett väldigt händelserikt och roligt år. Verkligen. Alltså gud, jag kommer liksom inte över det här att Moa nyss öppnade dörren och bara... Oj, ursäkta! Vänta, alltså stopp och belägg. Glömde jag att låsa efter Moa också? Nej, alltså nej, vad är det som händer? Nej! Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Vet du vad folk för tid gör? Nej. En collab. Ja, jag med. Jag med. Och jag känner så här, vad så här, har du någon så här spontan grej du vill att vi gör tillsammans? Nej, jag kommer inte på något sånt här. Inte jag heller, så därför vill vi ha er hjälp. Ja. Vad har ni för så här alternativ som vi kan göra tillsammans i en collab? Vad vill ni se? Thomas Kerius en Tetsi Petsi, yes. Du är collab. Ja, två stycken collabs, en på ja. Kanal också. Alltså, två alternativ var jättegärna. Ja. Så kommentera det jättegärna. Gud, så ja. Det är jättemånga som skriver det till mig. Ja men säg, men jag känner bara så här, varför har vi kul det här innan? Varför? Kan vi bara ta in det här? Jag känner mig typ naken jämte med naglarna. Alltså... It's crazy, man. Hur länge satt du med de här? I nästan 5 timmar. 5 timmar? Ja. Det är såhär guldflakes i min sån där nagel. Ja, men vilken nagel? Den där. Den här? Ja. Nej men vad du, jag får ju stress alltså. Jag vill ha såna här nyårsnaglar typ, fast typ mörkare. Det här är fantastiskt. Hur ser din tumme ut? Men den syns typ inte. Vi måste ha bra ljus. Kaboom. Oh my god. Nej men alltså det här är fantastiskt. Det har blivit dags för mig att avsluta för idag. Vi ska vidare till Secret Garden, tror jag. Eller Banshee, eller... Gud, det är fett oklart än så länge. Men ja, jag måste kissa. Eller som Bina säger, eller som de sa i Paradise Hotel tydligen. Fräsa ut gult, eller fräsa ut brunt. Förstår ni? Alltså det här är det absolut vidrigaste jag har hört i mitt liv. Fräsa ut brunt. Thomas, jag, kan du släppa nej, det? Men, Bina, nej, jag kan inte göra det. Vad fräste du nu? Gult. Hur som helst. Tack snälla för att ni har kollat på dagens vlogg. Vi ses igen i nästa video. Puss och kram. Stay flawless, I love you. Bye.